Välkomna till en ny gästvideo. Och vi har en gäst som är tillbaka. Ja. Linnea, välkommen. Tack så mycket, tack så mycket. Du är ju här för andra gången. Mm, visst är det. Mm. Mm. Vad spännande. Ja, precis. Det ska bli kul att se vad du har för ämne idag. Ja, precis. Men det var ju, sist när jag var här så var jag ju så oerhört manstillvänd. Så jag kände liksom att herregud, folk måste ju tro att jag är, vad är detta för våp liksom. Så jag kände att jag måste komma tillbaks och göra lite, väga upp lite. Visa att jag inte helt onyanserat älskar liksom alla gubbar. Utan jag bara liksom den gubbe som älskas bör. Så kände jag. Så att, ja men jag har därför gjort en lista med de 5 osexigaste gubbarna på Uppdarkiv. Osexigaste? Ja. Jaha. Så att det liksom blir lite mer jämvikt så. Okej, ja. Ja, men den här, ja precis. Men jag ska göra nästan hela den här listan i höstas. Precis efter att jag hade varit här. För jag var väl här i november eller någonting. Så det kanske inte ligger kvar allting på SVT eller uppe i arkiv. Det vet jag faktiskt inte. Men just det, jag ska förbereda ett litet ljudklipp här. Som jag har med mig. Så att det ligger förberett. Mm-hmm. Ska vi se. Favoriter har jag det på. Där ja, vad bra. Okej. Okay. Ja, men då börjar jag helt enkelt. Ja, kör. Ja, men då har vi första på listan. Det är från en fantastisk dokumentär som ligger på Öppet arkiv. Som heter Frida, en trotjänarinna. En dokumentär om Marianne Gillgren från 1999. Har du sett den? Jag har sett den. Visst är den helt fantastisk? Ja. Alltså den är helt... den är så fin. Det är liksom en riktig pärla bland dokumentärer tycker jag. Och den handlar ju då lite kort om Frida som är trotjänarinna, piga, slav. Vad man nu vill kalla det. Åt en åldrad, jätteosexig, pensionerad läkare. Alltså, hon har varit där i 50 år eller vad det är. Hon bor i ett litet rum eller ett kyffe bakom köket. Och hon är ledig varannan söndag och onsdag eftermiddag. Och så får man följa henne 88, 93 och 98. Den är så himla fin tycker jag. Mm. Men då undrar ju alla då, varför är den här läkaren så osexig då? Och alltså det mesta med honom är osexigt. Men framförallt så är det så himla osexigt tycker jag. Att svara så här på frågor om andra människor. Och nu kommer detta lilla klipp då från dokumentären. Ska vi se om det kan höras. Vad är det bästa med Frida tycker doktorn? Ja, det är väl villigheten och följsamheten. Och att ställa upp när det gäller och då inte se så noga på sin fritid och... Och att man då inte demonstrerar att det här griper in i min fritid. Och den går före allting annat. Ja. Oh, herregud. Så har vi nästan när han får frågan då. Vad betyder Frida för honom? Efter så här många år. Vad betyder Frida för doktorn? Ja, det betyder att jag får bibehålla mitt sätt att leva. Det är osexigt va? Ja, alltså, otroligt. Och så, efter att ha 50 år haft den här kvinnan boende hos honom och hon har lagat all hans mat, fixat, donat, städat så har man ändå liksom endast detta att svara på den frågan. Vad betyder Frida för doktorn? Jo, det betyder att jag får bibehålla mitt sätt att leva. Det. Mm. Visst är det? Alltså man blir så... Ja, inte... Och så... Man kan känna, eller jag kan känna liksom att förhållandet mellan Frida och hennes herre är lite som kanske västvärldens förhållande till produktionsländerna och de människorna som befinner sig liksom längst ner i den kapitalistiska hierarkin på något sätt. Att det känns otroligt anonymiserat och så självklart att vi inte ens ifrågasätter det. Liksom. Så man kan liksom dra en viss parallell då till klassamhället idag i en lite mer destillerad form. Liksom. Mm, verkligen. Så, men ja, sen ska vi inte vara för säker för det kan ju vara så att Frida har gjort världens lifehack och mådde svinbra. Hon kanske, det kanske var svin, alltså hon, hade hon gift sig med en man i samma generation
så hade hon ju ändå kanske behövt göra alla de här sakerna och ligga med honom. Så nu kanske det, hon kanske bara, yes, har dragit världens vinstlott. Hon gör alla grejerna, får bo på en fin adress, men slipper ligga med den mannen. Så det är, hon kanske bara har gjort det bästa, liksom, som någon kvinna har gjort, liksom. Man vet inte. Men oavsett så, han är inget för mig på det erotiska planet i alla fall, så mycket kan jag säga. Mm, nej. Lever han, tror du? Nej, det tror jag faktiskt inte, för han fyller... Det var 1990 där, va? 99. Nej, förresten, han dör faktiskt, ja. Nu avslöjar vi i dokumentären, men till slut så får Frida en viss frihet, så mycket kan jag avslöja. Mm. Vad tyckte du om... håller du med om att det osar en viss osexighet kring den här mannen? Verkligen. Mm. Jag minns när jag såg dokumentären, man är ju förbannad på honom. Mm. Man tycker ju verkligen illa honom, om honom. Hur hon får sitta där i köket och äta. Mm, precis. Sen är det klart att även när det spelas in så var det väl ganska förlegat sätt, antar jag, även så här på 90-talet. Att alla hade väl inte en trotjänarinna precis. Men det blir ändå så himla tydligt att se liksom maktförhållandet där. Det känns liksom, ja. Och just att det, alltså, det betyder... att jag kan bibehålla mitt sätt att leva. Mm. Mm. Ja, men osexig. Mycket osexig, tycker jag. Ja, mycket bra val. Mm. Nu går vi då på nummer två. Och det här är också en fantastisk produktion. Den tatuerade änkan av Lars Molin, 1998. Och jag tycker den, alltså jag tycker den är underbar. Har du sett den? Jag har sett den, men jag såg den precis när den kom på tv. Ah. Så det var ju ett tag sedan. Just det. Ja, jag har sett den många gånger. Och sist nu, typ, var det Mona Malm som dog, va? Och då var det massa sådana... Eller, ja, det låg i alla fall massa med Mona Malm, tror jag. Mm. På SVT. Så såg jag den. Och hon är fantastisk. Mm. Och produktionen är fantastisk, filmen. Men, tyvärr, så är den ju inte fri ifrån en osexig gubbe. Den handlar om Ester, spelad av Mona Malm. Handlingen tar sin början på julafton och Ester har fixat allt inför jul. Hon har gjort mat och pyntat. Hon tar hand om barnbarn och så medlar hon mellan sina vuxna barn. Och hon passar upp på sin man som bara sitter på röven. Hon försöker verkligen så här, skapa trevlighet i sitt hem, liksom. Men sen så dör hennes moster på julafton och hon åker till sjukhuset. Jag avslöjar inte för mycket nu, för det är bara precis i början av filmen. Och sen när hon kommer hem då, och liksom, då har ingen diskat. Ingen har liksom gjort i ordning efter julfirandet. Hennes man är liksom noll tröst efter mosterns död och börjar prata om arvet, typ. Alltså det är så fruktansvärt. Man känner bara den spirande paniken, typ, dra därifrån. Men inte nog med det. Efter att hon har stått i under dagen, kvällsdisk och allt det här, så ska även den här mannen då ha ett litet julskjut i sovrummet. Alltså, kom nu innan pappa blir för trött, säger han. Alltså det är så, ja, man blir så arg. Alltså han ska inte få ligga, han ska ha stryk. Det är det enda man känner. Liksom, han är så osexig så klockorna stannar. Det är liksom... Tack gode gud så är det endast början på filmen. Och efter det så har han det hur härligt som helst. Och självklart inte då med sin osexiga man. Utan med massa andra sexiga karar. Mm. Så underbar film, har ni inte sett den så är det ett hett tips. Mm. Jag tänker alltid när jag ser den på även den här... dikten av Bodil Malmsten som Lena Nyman har skrivit in, ta ett blås för moster Lilly, typ. Att den handlar mycket om att liksom, ja men, lev livet liksom, innan det är för sent. En klyscha, men ändå ack så sant. Mm. Mm. Ja, så den här osexiga mannen är alltså hennes man. Ja, precis. Nummer tre då, nu har vi ytterligare ett ljudklipp här, men det skulle jag egentligen mer säga är lite mer en osexig gubb-typ som man kan hitta på många ställen. Men framförallt ja, när man tittar på mycket 60-talsfilm av någon anledning. Jag har till exempel, ja, ungefär 60. Raggare från 59, har du sett den? Olle Hellboms. Jag har inte sett den. Jag har den på listan över filmer som ska ses. Mm. Är det den Ernst-Hugo Järegård med? Nej. Du vet ju faktiskt inte. Jag såg typ halva. Den i alla fall, och Livet är stenkul från 1967, och så även i filmen Mackan som är från 78. De här tre såg jag ganska tätt och kände bara, vad är det här för killtyp som alla tjejer springer efter? Alltså, det är typ, de har haft hög status,
och tjejerna på ett obegripligt sätt springer efter de här killarna. Och jag fattar inte. Och då är det alltså killtypen killar som raggar på tjejer genom att vara extremt taskiga mot dem. Som raggar genom typ att trycka ner, håna, förolämpa och sådär. Jag ska spela upp ett exempel här då från raggare. Det vi hör är alltså olika raggare som åker runt och letar efter omyndiga oskulder. För det är väldigt speciellt. Mm-hmm. Då tar vi. Nere tror jag vi ska ta och titta på det. Är du oskuld? Leka inte med dockan, Jell. Synd det. Ikväll raggar vi bara oskulder, synd. Jag får följa med. Är du oskuld då? Hoppa in. Vad ska oskulden då? Hen. Tror du det, Björn? Kör du på rag för att fylla dig själv? Ska du hänga med för att pröjsa soppastålar? Jag har nog bara en femma. Ganska osexigt. Ja. Tycker jag. Dessa tjejer då, för att förtydliga, står alltså och väntar och känner någon sorts vinnarkänsla när de blir valda, upphämtade av fruktansvärt elaka killar. Är du oskuld? Hoppa in, men då får du prisa för bensinen och du måste tvätta min bil och ha vidrigt sex med mig. Bra deal, va? Tänker man då. Eller absolut inte. Herregud. Ja. Och sen så i livet är stenkul då till exempel, då blir en tjej jätteintresserad av några killar när de kallar henne för tråkig, trist och ointressant och tar hennes pengar och förstör hennes lägenhet typ. Och jag känner bara så här, stopp, nu tar vi och benar i den här situationen. Det är som liksom äldre kvinna, vill man bara säga så. Nu går ni tjejer hem och så övar ni piano, gör era läxor, har tjejkvällar, gör lite manikyr, går i skogen, vad som helst liksom. Men var inte med de killarna. För de är osexiga, och hade jag levt på den tiden så hade jag utan tvekan varit den som typ ring P1 och typ skriket i falsett. Och så försökte inspirera lite mer med min absolut lägsta gräns för att ligga med någon eller gå in i en relation. Och det är ju såklart att jag ska ligga på en divan och bli matad med vindruvor. Och så vill jag endast höra ord som: du är den vackraste kvinnan på jorden, du gör mig lycklig, du är smart, du är en gudinna. Ja, men sådana saker. Och det här är liksom för mig minimum. Inget annat är gott nog. Ja. Så liksom att stå och vänta på någon douche som ska berätta för mig hur ful jag är. Liksom, nej, det är osexigt. Fruktansvärt osexigt. Så att jag vill mer inspirera de här. Det är ju länge sedan den är inspelad. Men just den här killtypen, hur viktigt det är att vi inte ligger med den typen av killar. Vi kvinnor. Mm, jättebra. Mm. Ja. Eller hur? Ja. Så nu har vi gått igenom tre osexiga killar, eller gubbar, killtyper. Är det någon du skulle vilja protestera mot, eller tycker att jag är lite hård i min bedömning? Nej, jag tycker att du är lite för mjuk alltså. Ja, men jag vill inte bli... Ja, precis. Det känns inte så snällt att uppge osexiga killar på något sätt. Eller att när man ska säga något taskigt liksom. Okej. Ja. Nej, men ja, precis. Jag är lite med sig lite snabb. Det var jättebra. Då är det två kvar. Är du med? Mm. Ja. Då är det nummer 4. Och då hittar vi en oerhört osexig man i rederiet. Denna långkörare som finns på Uppdarkiv. Min moster sa, men jag är helt inne i rederiet nu. Jag tittar om på det. Och jag bara, men herregud, titta om på rederiet. Är hon helt galen, tänkte jag. Alltså så började jag se ett avsnitt 2 och sen blir man så här, nej men jag måste ju kolla hur det går med alla nu. Alltså man blir verkligen fast. Mm. Så att jag tittar på rederiet just nu och en osexig man, det är nämligen Reidar Dahlén. Mm. Vet du, det är han som äger liksom rederiet. Ja, just det. Han sa, oh my god, vilket as. Alltså hans lite timida framtoning och spretiga hår kan ju lura oss och tro att han är någorlunda vänlig, men nej, det är han faktiskt inte. Jag ska förklara varför. Dels har då Reidar, som är chef för det här rederiet, gjort en anställd gravid, men absolut inte tagit ansvar på något sätt för det här barnet då. Och sen har vi Reidars stackars fru Elinor. Alltså herregud, han ljuger för henne, han gaslightar henne.
Han säger att de ska flytta till Portugal och sen så drar han tillbaks och han ljuger om att saker är ordnade. Och så får han henne att känna sig som en gnällig kärring när hon frågar honom om saker. Och ja, hon blir naturligtvis psykiskt sjuk av det här förhållandet och tar livet av sig genom att hoppa från båten Freja. Mm. Så går det för stackars lilla Elinor. Tänker man, åh, tänk om hon bara hade skilt sig från den här jättejobbiga gubben och gjort något kul. Så det är tråkigt att det slutar så att hon, bara för att hon mår så dåligt för vad Reidar gör, så tar hon livet av sig. När man tänker, men skilj dig, gå en keramikkurs, alltså gör något annat kul. Häng med dina väninnor. Så vill man ju säga till Elinor. Men nej, sorgligt slut och osexig man. Det här har jag glömt bort alltså. Mm. Gjorde han verkligen det här? Jag tycker verkligen att det är att han håller på så. Jag visste inte att han har gjort det här. Jag hoppade in ganska sent i rederiet. Mm. Var han snäll då eller? Ja, då var han snäll. Ja, jo, men han kanske blir lite snällare sen, jag vet inte. Men oerhört osexigt tycker jag. Illa. Mm. Men nu har vi den sista, nummer 5. Och här vill jag liksom inte nämna en specifik film, för jag vill inte bli anmält för förtal. Men då är också en typ av så här, ja, det är en gubbe, alltså det är liksom den här hemska osexiga stämningen som sprider sig i bröstet när man plötsligt får reda på att någon av skådisarna exempelvis har våldtagit eller misshandlat typ en kvinna. Och jag har förstått då att man är lite lågt stående och filosofiskt underutvecklad om man inte kan skilja på verk och person. Men jag tycker att det är svinsvårt. Hur lyckas folk med det? Alltså när man plötsligt tittar på någon som... Alltså det blir jättesvårt tycker jag att njuta den konsten. Och den kulturen. Men jag har förstått att det ska man kunna göra, men jag kan inte det. Så en av mina absoluta favoriter på Upptarkiv kan jag liksom inte se på med samma glädje som jag gjorde förut. Alltså förlåt, men jag kan inte det. Och en sexig gubbe kan väldigt snabbt bli väldigt osexig då. Så jag kan liksom be så här en stilla bön att kära gode gud, gör så att ingen mer sexig konstnär våldtar och slåss, så att jag måste begränsa min kulturkonsumtion. Det är liksom ett sånt mantra, måste jag säga. Mm. För det känns... ja, det är tråkigt när man inte kan ta del av saker för att man blir så här... det blir så här... fad smak i munnen liksom. Ja. Mm. Tror du att det kommer hända då? Igen? Att någon gör någonting sånt? Mm. Nej, jag hoppas inte det. Nej. Nu är det slut. Nu är det slut, gubbar. Mm. Nej, nu tror jag att nu håller vi oss på mattan, så behöver inte vi andra tänka på sånt, utan vi kan bara titta på kultur, lyssna på musik. Ja, ta del av konst utan att behöva tänka på sådana saker. Det ska bli underbart tycker jag. En ny era. Mm. Ja, så nu har jag stuckit ut näsan här lite kanske med osexiga gubbar. Men jag kanske kommer få jättemycket näthat och sånt. Men det är en risk jag fick ta för att liksom upprätthålla en viss balans mellan det här. Liksom, god och ond, yin och yang och så. Mm. Mm. Vad tyckte du om denna lista på osexiga män? Jag tyckte den var bra. Jag vill att den ska fortsätta och fortsätta och fortsätta. Ja, ah, just det. Den är som en godnattsaga typ. Ja, man vill ha lite mer. Ja, liksom. Jag förstår. Ja. Mm, ja, men det går säkert att hitta fler osexiga män. Men jag tänker man får ändå begränsa sig lite. Det är lite hemska saker måste jag säga. Det är ganska mycket hemska saker. Ja. Så att det var lite jobbiga saker och... Frida, trokännarinnan, det var ju så jobbigt att tänka på. Det är ju, man får en klump i magen. Mm. Även om man så här, man beundrar ju Frida. Mm. För att hon är ju så underbar på ett sätt. Ja. Samt som man hatar honom. Precis, och sen så är det inte det, tror jag, att den här doktorn egentligen är någon så här extraordinärt ond människa på något sätt. Alltså, jag tror han är ganska trevlig och snäll och rar egentligen. Men att det blir ändå så när man, alltså när det handlar om liksom, ja men så klass och makthierarkier och sådär, så alltså att det blir så jävla skevt, att det kan bli skevt på ett sätt som vi inte ens kanske ser när vi lever i det. Man kan se det mer, nu efteråt kan vi ju se vilken sjuk situation, alltså
Man kan dra paralleller till idag med liksom nanny som kommer från olika länder till rika familjer. Alltså, det finns ju fortfarande extrema klasskillnader i vårt samhälle liksom. Och även mellan länder och så. Ja. Så att, nej, det är ju verkligen sorgligt. Absolut. Men jag försökte vara lite rolig. Men det kanske var, ja. Man behöver inte vara rolig. Nej. Ja, men så var det med det. Och så får vi också tänka att många av de här... Alltså jag rekommenderar alla produktionerna verkligen. Alltså Frida, en trotjänarinna, är en fantastisk film. Alltså jag har sett den flera gånger för att den är så himla, himla fin. Mm. Mm. Även den tatuerade änkan, också jättefin. Mm. Mm. Det var den listan. Ja, tack så mycket Linnea. Tack för att du fick komma hit och göra en uppvägning från min förra lista. Hoppas jag vill komma tillbaka någon gång igen. Ja, men det kan hända. Du är alltid välkommen. Vad kul. Ja, men det är jätteroligt. Du kanske syns i någon annan video någon gång på Rosa rummet. Ja, man vet aldrig. Man vet aldrig. Men du har ju också väldigt många andra gäster som ska komma nu. Ja. Som är väldigt kul. Andra gäster är planerade. Mm. De kommer dyka upp. Ja, så roligt. Mm. Det är ingen du vill kanske säga eller nämna eller så. Nej, de har ju redan varit här, för jag kommer ju efter, ja. Just det. Mm. Den här videon kommer ju efter det. Mm. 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 Ja, det har de ju redan sett. Ja. Ja, precis. Okej. Okay. Ja, tack så hemskt mycket för att ni kollade.